podcast för att lära sig svenska. Tema: Resa till Sverige. Hej och varmt välkommen till vår podcast för alla som lär sig svenska. Jag säger också hej. Jag heter Lina, är 37 år och lite trött. Klockan är fortfarande väldigt tidig för vår inspelning. Och jag är Erik, pigg som alltid. Vi arbetar båda på en språkskola här i Sverige. Skönt att du inte är trött, Erik. Som du sa arbetar vi båda som lärare på språkskolan. Vi känner väl till hur det är att lära ett nytt språk och en ny kultur. Vi träffades på skolan och märkte snabbt att vi gillar att prata tillsammans. Det är därför vi gör den här podden nu. Vi vill ge er enkla, äkta samtal. Idag har vi förberett något speciellt. Vi spelar upp en liten berättelse. Vi är en familj som reser till Sverige. Steg för steg övar vi typiska situationer. Ni kan lyssna, prata med och lära nya ord. Låter det bra? Skriv gärna senare om det hjälper er. Toppen. Då börjar vi. Hemma. Packa väskorna. Jag tänker att jag är mamman. Vad heter du, pappa? Jag heter Thomas, den lugna pappan. Och du? Jag är Anna, den ordningsamma mamman. Våra barn sover redan. Perfekt. Då packar vi väskorna nu. Thomas, har du checklistan? Oj, nästan glömt. Här är den. Pass, biljetter, kläder, laddare. Mycket bra. Jag lägger 3 t-shirts per person. Räcker det? För en vecka. Kanske en extra skjorta om vi ska äta ute. Bra idé! Och strumpor! Förra gången packade du för få. Sant, det var pinsamt. Den här gången tar jag 8 par. Toppen. Har du tandborstarna? Ja, 4 stycken, färgmarkerade så att ingen byter. Tack. Var är reseadaptrarna? I teknikpåsen. Powerbanken ligger också där. Superorganiserat, pappa. Jag lär mig av dig, Anna. Haha, tänk på barnens mediciner. Har jag redan. Febertermometern också. Perfekt. Nästan glömt. Dotterns favoritmjukdjur. Här är björnen. Annars blir det tårar i planet. Precis. Hur är det med snacks för resan? Jag packar müslibars och äpplen. Bra. Mindre socker, mer energi. Check. Väskorna är nästan fulla. Hur tunga får de vara? 20 kilo per väska. Vi väger senare. Har du kollat vädret i Stockholm? Ja, nästa vecka ska det bli soligt men svalt. Då lägger jag ner en lätt jacka till. Bra beslut. Glöm inte paraplyerna. Sant. De små hopfällbara får plats. Och solkräm ifall vi är ute. Antecknat. Allt klart. Jag ser redan fram emot Sverige. Jag också, men jag är ändå lite nervös. Det är normalt. Att resa är spännande. Kära lyssnare, hur känner ni er före en resa? Ni kan skicka era tips till oss. Så, Thomas, jag tror vi är klara. Då kan vi lägga oss tidigt. Flyget går imorgon klockan 8. Bra idé. Jag ställer alarmet på klockan 5. Perfekt. Kära familj, god natt. God natt och till er, kära lyssnare, ses snart i flygplatskapitlet. På flygplatsen. Incheckning och säkerhet. God morgon, Anna. Klockan är bara 6, men flygplatsen är redan full. God morgon, Thomas. Barnen är fortfarande trötta, men de är glada. Ja, jag lät dem sitta på väskorna. Det är bekvämt. Bra. Första mål, disk A18 för incheckning. Jag har biljetterna i mobilen. Hoppas batteriet räcker. För säkerhets skull har jag utskrifter med. Papper är ibland bättre. Sant. Okej, vi ställer oss i kön. Den är lång. Högtalarna ropar tydligt.
Flyg XY till Stockholm, disk A18, stämmer. Nu är det vår tur. Jag ler mot damen och säger god morgon. Hon svarar vänligt. Jag räcker fram passen. Barnen vinkar. Har ni bagage att checka in? Frågar hon. Jag svarar. Ja, 2 väskor. Jag ställer första väskan på vågen. 14 kilo, allt bra. Den andra visar 22 kilo. Oj, 2 kilo för mycket. Damen ler. Inga problem, ta ut något. Jag öppnar väskan snabbt. Pinsamt framför alla. Jag tar ut de tunga skorna och stoppar dem i ryggsäcken. Nu visar vågen exakt 20 kilo. Puh, klart. Damen sätter etiketter på väskorna och ger boardingkorten. Fönsterplats för barnen, toppen, säger jag glatt. Barnen jublar kort, sedan gäspar de igen. Damen önskar oss trevlig flygning. Vi tackar och går vidare. Nästa steg, säkerhetskontrollen. Jag är alltid lite nervös. Jag också. Men håll dig lugn. Allt är rutin. Kön rör sig långsamt. Jag förklarar reglerna för barnen. Inga vätskor över 100 milliliter. Bälte av. Laptop separat. De nickar tappert. Vår son frågar, varför får flaskor inte med? Jag svarar tyst. Säkerhet, min skatt. Regler hjälper oss alla. Nu är det vår tur. Jag lägger mobil, klocka och bälte i lådan. Barnen lägger sina små ryggsäckar där också. Allt prydligt. Jag går igenom skannern. Ingen signal, väldigt skönt. Hos mig piper det förstås. Vakten ber mig åt sidan. Jag ser ditt ansikte. Du himlar med ögonen, men är vänlig. Han känner efter i fickorna. Jag hade glömt småmynt. Efter 10 sekunder är allt bra. Vi får gå vidare. Jag andas djupt. Nu har vi tid för kaffe. Bra idé. Men först letar vi vår gate, B12, eller? Ja. På skylten står boarding om 45 minuter. Perfekt. Det räcker för kaffe och kanske en liten fralla. Vi sätter oss vid ett bord. Barnen får kakao. Jag beställer på engelska men övar svenska med servitrisen. 2 kaffe, tack. Servitrisen svarar mjölk och socker. Jag säger ja, båda. Det är redan lite språkträning före flyget. Sant. Kära lyssnare, ta varje chans att prata svenska var ni än är. Skriv till oss vilka fraser ni använder på flygplatsen. Så, kaffet är slut. Vi måste snart gå till gaten. Barnen samlar de sista servetterna som låtsas pengar. Roligt. Vi tar ryggsäcken, kollar passen en gång till. Allt finns. Nu går vi den långa gången till B12. Jag ser redan många människor vänta där. Boarding börjar snart. Vi ställer oss längst bak. Jag andas djupt igen. Spänningen stiger. Snart sitter vi på planet mot Sverige. Jag är glad, men har alltid lite pirr i magen. Det hör till. Resa utan pirr vore tråkigt. Helt sant. 10 minuter kvar, sedan öppnas dörren. Vår familj är redo. Nästa stopp. Himlen över Europa. Och för er, kära lyssnare, kommer snart vårt kapitel ombord. Häng kvar! På planet. Flyget till Sverige. Vi sitter äntligen på våra platser. Rad 22, fönster och mitten. Barnen får fönsterplatserna. De trycker genast näsan mot rutan. Jag stoppar handbagaget i facket. Ryggsäcken får precis plats. Bältet klickar. Jag känner mig genast lite lugnare. Högtalaren startar. Först engelska, sedan svenska. Var god spänn, fast bältet. Jag visar barnen hur man öppnar och stänger bältet. Vår son övar 2 gånger och skrattar. Nu är han expert.
Flygvärdinnan kommer förbi. God morgon, allt bra? Frågar hon vänligt. Jag svarar på svenska. Ja, tack. Barnen vill kanske ha saft senare. Hon nickar. Inga problem, jag kommer direkt efter start. Motorerna blir högre. Jag känner vibrationerna. Jag tar din hand, ett ögonblick rädsla, sedan ren förväntan. Planet rullar till startbanan. Stadsljusen ute ser pyttesmå ut. Vår son viskar, vi kör snabbt. Han menar rullningen. Plötslig acceleration. Ryggstödet trycker. Vi lyfter. Husen blir små kuber. Molnen ligger som bomull under oss. Jag älskar det ögonblicket varje gång. Tyngdlös, men trygg. Barnen tittar tysta. Deras första stora flyg, ett riktigt äventyr. Efter 10 minuter hörs signalen. Bältet får öppnas. Jag sitter ändå fastspänd. Det skakar lite till. Piloten säger turbulens. Inget farligt, bara lätt rörelse. Jag förklarar barnen. Det är som en väg med små kullar. De skrattar. Den bilden förstår de. Nu kommer flygvärdinnan igen. Dryck och snacks. 2 apelsinjuicer och vatten, tack. En kaffe till mig? Och till mig te, utan socker, lägger jag till. Hon ger oss små salta kringlor. Praktiskt och gott. Jag öppnar påsen. Smulor överallt. Typiskt. Vår grannpassagerare till vänster ler. En ung man med ryggsäck. Jag säger vänligt. Hej, reser du också till Stockholm? Han svarar på svenska. Ja, jag ska studera matematik där. Jag blir imponerad. Spännande. Lycka till, säger jag. Han frågar. Är ni på semester? Jag förklarar kort vår familjeresa. Han önskar barnen mycket nöje med att upptäcka. Väldigt snällt. Kära lyssnare, så föds små samtal. Använd dem för träning. Absolut. Även ett kort hej gör talet säkrare. Piloten meddelar. Vi flyger över fjällen, 10 000 meters höjd. Jag tittar ut. Snöberg lyser i solen. Jag beskriver långsamt för barnen vad de ser. Ord för ord. De upprepar berg, snö, moln, ett litet lektionsspel. Efter en timme börjar jag en längre berättelse. Jag talar lugnt så att barnen och ni, kära lyssnare, kan följa. Jag säger, när jag själv flög till Sverige första gången var jag så nervös. Jag kunde språket knappt. I planet höll jag en ordbok i handen. Varje skylt, varje meddelande ville jag förstå. Efter landning kände jag mig som en upptäckare. Jag minns det nu när jag reser med er. Jag vill att ni ser. Man växer med varje steg. Jag lyssnar och ler. Din historia motiverar. Sedan berättar jag min. Min första flygning var kort, bara en timme. Ändå var jag rädd. Jag satt mellan 2 främmande personer, kunde knappt röra mig. Men en äldre dam bredvid mig talade vänligt. Hon förklarade varje fas av flyget. I slutet var jag till och med ledsen att vi landade. Sedan dess tänker jag, människor gör resor lättare. Det stämmer. Den unge grannen lyssnar och nickar. Lamporna i gången dämpas. Sovtid för många passagerare. Vår dotter lägger huvudet på mitt knä. Jag breder en filt. Jag läser tyst i tidningen ombord. Artikel om Stockholms museer. Jag skriver anteckningar. Vasa, Gamla stan, kanelbulle. Vår att göra-lista. Plötsligt en stöt. Lätt turbulens. Jag håller armstödet hårt. Piloten lugnar genast. Litet lufthål, snart lugnt igen. Efter 2 minuter flyger vi mjukt vidare. Allt bra. Jag känner trötthet. Men förväntan håller mig vaken. Jag blundar kort. Drömmer om Gamla stan. Kära lyssnare, när ni är i planet, använd tiden. Lär ord, planera dagen, vila er.
Skriv till oss vilka tips som gör långa flyg trevligare för er. Piloten säger: Vi börjar nedstigningen. Var god, spänn fast. Jag spänner alla, drar åt dotterns bälte. Molnen över Sverige ser grå ut, men fridfulla. Spänningen stiger. Snart sätter vi hjul på svensk mark. Ett mjukt duns, sedan rullar vi till parkeringen. Applåder i planet. Många passagerare klappar kort. Jag vänder mig till barnen. Välkommen till Sverige. De strålar trots att de är trötta. Jag känner inte bara lättnad, utan också nyfikenhet på nästa steg. Nästa kapitel börjar strax. Ankomst, bagage, hotell. Stanna kvar. Ankomst i Sverige, från flygplatsen till hotellet. Vi reser oss, gången är fri. Äntligen får vi lämna planet. Barnen hoppar av glädje. Jag håller deras händer så ingen springer. Vi går genom planet direkt in i terminalen. Många skyltar. Passkontroll, bagage, toaletter. Jag läser högt. Passkontroll rakt fram. Så lär barnen ordet. Området känns modernt och ljust. En tjänsteman vinkar oss vänligt fram. Jag räcker fram passen. Han frågar bara semester. Jag nickar och säger ja, en vecka. Han stämplar varje pass, klack, klack, klack. Allt tar 20 sekunder. Jag andas ut. Första hindret avklarat. Vägen till bagagebandet är kort. Band 6 lyser blått med texten Stockholm. Väskorna snurrar redan runt. Vår stora röda resväska kommer först. Perfekt timing. Den andra dröjer. Jag använder pausen för en liten monolog. Kära barn, titta alltid på numret på bandet och kontrollera namnlappen så ni inte tar fel väska. Dottern nickar allvarligt. Sedan dyker den blå väskan upp. Nu är vi kompletta. Jag lyfter ner väskorna och ställer dem på vagnen. Nästa steg, utgången. Där hänger skyltar för taxi, buss, tåg. Jag föreslår tåget. Billigt och snabbt. Det går var 10:e minut. Bra idé. Vi köper biljetter i automaten. Svenska och engelska är valbara. Jag trycker Stockholm City. 4 biljetter. Barnen reser gratis. Betala med kort går direkt. Biljetterna kommer ut ner till. Klart. Vi följer tågsymbolen 2 våningar ner. Tåget står redan inne. Inne är det rent. Stora fönster, många lediga platser. Vi sätter oss tillsammans. Jag säger: nästa stopp, Stockholm central. Barnen upprepar ordet och övar uttal. Genom fönstret ser vi grå moln, men också färgglad graffiti. Efter 20 minuter kliver vi av på Stockholm central. Många människor, höga byggnader. Jag pekar på Kaknästornet. Dit vill vi åka imorgon. Nu behöver vi tunnelbanan till hotellet. Linje 17 mot Odenplan. Nedgången ligger direkt i hallen. Tydliga skyltar. Tunnelbanetåget kommer. Dörrarna piper. Vi kliver in och parkerar väskorna i mitten. Efter 3 stationer ropar högtalaren vårt hållplatsnamn. Snabbt av. Hotellet ligger runt hörnet. Ett litet tegelhus med glasfront. I lobbyn doftar det nybryggt kaffe. Trevlig musik i bakgrunden. Receptionisten säger: välkommen, har ni en bokning? Jag svarar: ja, på namn Lindgren. Hon skriver snabbt och ler. Rum 204, andra våningen, hiss till vänster. Jag skriver under formuläret. Hon förklarar: frukost från 7. Wifi gratis. Kod Stockholm 2024. Barnen får små stadskartor som present. Söt idé. Vi tar hissen upp. Korridoren doftar nymålat.
Rum 204 öppnas, 2 sängar, en bäddsoffa, stor garderob, bad med dusch. Jag öppnar fönstret. Lätta stadsljud, men behagligt. Jag ser direkt hur prydliga gatorna är här. Knappast något skräp, mycket cykeltrafik. Bilarna stannar verkligen när fotgängare går. Det ger mig en känsla av trygghet och lugn. Jag svarar utförligt. Sant. Stockholm är stort, men ofta väldigt avslappnat. Jag gillar att många språk hörs. Man hör svenska, engelska, spanska. Det gör staden öppen. För den som lär sig är det perfekt, för man får göra fel och blir ändå förstådd. Barnen hoppar på sängarna. Jag skrattar men säger, var försiktiga, vi vill inte ha problem. Jag öppnar väskan och lägger kläder i garderoben. Ordning hjälper en att känna sig hemma. Jag hänger upp jackorna och lägger tandborstarna i badrummet. Efteråt sätter jag mig och antecknar. Incheckningen var enkel, tåget punktligt, folk hjälpsamma. Kära lyssnare, vårt tips, skriv ut hotellbekräftelsen. Då går incheckningen snabbare. Och lär in ord som reception, hiss, frukostsal. Mycket användbart. Jag sträcker på mig. Jag skulle behöva en dusch, säger jag ärligt. Bra idé. Efteråt letar vi ett snabbt mål mat nära. Kanske kebab eller korv. Jag är med. Men först 5 minuter fötterna högt. Resan var lång. Jag sätter mig vid fönstret och ser blå spårvagnar åka förbi. Känns redan som äventyr. Jag frågar barnen, vad gillar ni bäst hittills? De ropar Kaknästornet, fast de bara sett det. Jag skrattar. Fantasins kraft är stark. Imorgon går vi dit, jag lovar. Med det slutar vårt kapitel ankomst. Snart ger vi oss ut i staden. Håll er nyfikna. Upptäcka staden. Mat, sevärdheter och första intryck. God morgon, familjen. Sovit gott? Ja, tack. Duschen gjorde underverk. Redo för äventyr. Absolut. Första punkt, hotellfrukost. Jag ser bröd, ost, frukt. Jag tar ett fullkornsbröd med sylt. Barnen väljer cornflakes. Jag säger till servitrisen. Kan vi få 2 kokta ägg, tack? Hon nickar vänligt. Under maten planerar vi dagen. Kaknästornet, Djurgården och sedan lunch. Låter bra. Vi går till Sergels torg. 10 minuter promenad. Luften är frisk, en lätt vind. Många cyklar förbi. På torget köper vi biljetter till Kaknästornet. 100 kronor per vuxen. Kassörskan säger tydligt, hissen går var 5:e minut. Lätt att förstå. Vi stiger in. Öronen poppar, det går snabbt upp. Uppe visar en stor karta vad vi ser. Jag förklarar Stadshuset, Mälaren, Centralen. Jag håller en längre pratstund. Titta, Stockholm är mycket grön. Parker finns överallt. Det gör staden levande. Även allergiker behöver frisk luft. Jag tycker storstäder måste ha träd. Annars trivs människor inte. Jag lägger till, och vatten, Mälaren och havet ger Stockholm lugn. Vi kan ta en båttur imorgon. Efter en halvtimme åker vi ner. Nästa stopp, Djurgården. Vi tar spårvagn 7. Jag köper 4 enkelbiljetter av föraren. Kort och klart, 4, tack. Föraren säger 2 vuxna, 2 barn. 80 kronor. Jag betalar kontaktlöst. Vid hållplats Nordiska museet kliver vi av. Framför oss står museet, väldigt imponerande. Vi går först in i Vasamuseet. Barnen häpnar över det stora skeppet. Jag viskar, inte röra, bara titta. De nickar snällt. Efter museet kurrar magen. Dags för lunch. Jag föreslår korv med bröd, en känd svensk snabbmat. Vi hittar en korvkiosk med rött tak. Säljaren frågar. Med senap och ketchup.
Jag svarar, ja tack, 2 portioner, 1 mil till barnen. Vi sätter oss på en bänk. Såsen droppar, smakar salt och sött. Jag frågar barnen, gott? De ropar, ja, och skrattar. Medan vi äter studerar jag folk. Turister, affärsfolk, gatumusiker. En musiker spelar dragspel, melodin låter glad. Jag ger honom 20 kronor. Han tackar och säger, ha en fin dag. Bra exempel på artiga ord. Nu vill barnen ha souvenirer. Vi går in i en liten butik. Säljaren visar magneter, muggar och vykort. Jag säger, vi köper en magnet med Stadshuset. Dottern hittar en mjuk älg i polisuniform. Söt, men dyr. Jag förhandlar vänligt. Finns det rabatt? Säljaren skrattar. Inte idag. Vi lämnar den. Istället köper vi vykort. Ett kostar 10 kronor. Barnen skriver hälsningar till mormor. Jag förklarar frimärksautomaten utanför. Bara stoppa mynt. Märket kommer ut. Vi klistrar märkena och lägger korten i den blå lådan. Vidare till Stadshuset. Vi promenerar längs den breda Norr-Mälarstrand. Jag berättar en längre historia. När jag var här första gången kände jag historien överallt. Huset är symbol för staden och Nobelbanketten. Jag stod där och tänkte på alla känslor som funnits här. Den blandningen gör platsen stark. Jag lyssnar och säger, ja, platser berättar historier. Om vi lyssnar lär vi oss mer än i böcker. Vi tar foton. Solen bryter genom moln, perfekt ljus. Sedan går vi till Riksdagen. Lång kö, så vi bokar onlinebiljetter för imorgon. Bra planerat. Nu behöver vi kaffe och bulle. Vi hittar ett café med terrass. Jag beställer en cappuccino och en kanelbulle, tack. För mig ett örte och cheesecake, säger jag. Personalen kommer snabbt. Cheesecaken ser krämig ut. Jag smakar och säger, wow, så lätt och fräsch. Du provar också. Jag nickar nöjt. Jag frågar personalen om receptet. Hon skrattar, familjehemlighet. Utanför rullar en gammal spårvagn förbi, gnisslar charmigt. Jag antecknar ljudet i min resedagbok. Kära lyssnare, när ni är på café, öva enkla fraser. Kan jag betala? Behåll växeln. Mycket gott. Skriv till oss vilken svensk mat ni vill prova. Det blir sen eftermiddag. Barnen blir trötta. Dags att åka tillbaka till hotellet. Vi tar tunnelbanan linje 17 till Odenplan. 4 stationer. I tåget läser en kvinna högt ur en barnbok. Vår dotter lyssnar fascinerat. Jag viskar, kanske besöker vi ett bibliotek imorgon. Bra idé. Vid hotellet går vi av och köper vatten i kiosken. Säljaren hälsar, törstiga, typisk stockholmsk humor. Jag skrattar. Verkligen? 2 stora flaskor, tack. På rummet kastar vi av jackorna. Fötterna upp, alla suckar nöjt. Jag sammanfattar dagen. Kaknästornet, Djurgården, korv, Stadshuset, café. En full dag. Jag håller med. Och inga stora missöden, bara mycket gående. Barnen somnar nästan. Vi planerar tyst morgondagen. Riksdagen, zoo, båttur. Jag är nyfiken på vad vi mer hittar. Stockholm har många sidor. Definitivt. Kära lyssnare, stanna kvar. Snart kommer vår summering och tips. Sammanfattning och avsked. Summering och avslut. Anna, jag tror det var en fin sista upplevelse för dagen. Tycker jag också, Thomas. Ska jag sammanfatta allt kort?
Gärna, då får våra lyssnare en tydlig översikt. Så, här kommer sammanfattningen. I morse åt vi en enkel men god frukost på hotellet. Sedan promenerade vi till Sergels torg. Därefter tog vi hissen upp i Kaknästornet. Där uppe beundrade vi hela staden. Vi lärde nya ord som park, vatten och torn. Sen åkte vi spårvagn till Djurgården. Vi såg Vasaskeppet och visade barnen att konst och historia kan vara spännande. Med kurrande magar gick vi till en korvkiosk. Där övade vi korta beställningar och lärde frasen med senap och ketchup. Efteråt köpte vi souvenirer, jämförde priser och skrev vykort hem. Vi promenerade längs Norr Mälarstrand och stod respektfullt vid Stadshuset. På ett café åt vi kanelbulle och cheesecake och övade fraser som behåll växeln och mycket gott. Senare tog tunnelbanan oss tillbaka till hotellet. Vi var trötta men glada. Våra viktigaste lärpunkter idag var vardaglig artighet, enkla beställningar och att köpa biljetter. Vi övade även att förstå vägbeskrivningar och att vara öppna för små samtal. Om ni tränar dessa små steg blir resan lättare och språket säkrare. Glöm inte, fel är normala. Det viktiga är att ni pratar modigt vidare. Tack Thomas, det var tydligt och hjälpsamt. Jag är stolt över hur mycket vi upplevt och lärt. Jag också. Och jag är glad att vi kunde dela allt med våra lyssnare. Kära lyssnare, det var verkligen roligt att ha er med idag. Ert intresse motiverar oss varje gång. Har ni frågor eller egna tips, skriv gärna till oss. Vi läser allt och tar med idéerna i kommande avsnitt. Jag gillade särskilt hur levande staden låter och doftar. Min höjdpunkt var utsikten från tornet. Helt fantastisk. Och korven! Såsen glömmer jag aldrig! Ha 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 ha, sant. Mat förenar alltid, Nu är det dags att säga godnatt. eller god dag, beroende på när ni lyssnar. Tack för att ni slog på och stannade kvar. Kul att ni övat svenska med oss. Jag ser redan fram emot vårt nästa samtal. Tills dess, var nyfikna, var modiga och res i språket. Hej då och ta hand om er! Vi hörs snart igen.